IVF-kliniken i Falun. Vid klinikens laboratorium hanteras ägg och spermier. De placeras i näringslösningar och ställs i inkubatorer. Det är värmeskåp som skapar en miljö som efterliknar kvinnans livmoder. Det är detsamma som om äggen befunnit sig i kvinnan. Här får äggen utvecklas i lugn och ro fram till återföring. Kliniken utvecklar ständigt sitt arbetssätt för att få ännu fler graviditeter och för att våra par ska få all information de önskar om sin behandling. Laboratoriet arbetar nu med en ny sorts inkubator, ett embryoskop. Den skapar också samma miljö som kvinnans livmoder, men har fördelen att den fotar äggen med jämna intervaller. Det ger embryologerna en filmsekvens över äggets utveckling och det hjälper oss välja det rätta embryot att återföra till paret. Äggen placeras med hjälp av smala pipetter i små brunnar med näringslösning på en slide. Sliden ställs in i embryoskopet. Embryologerna registrerar all data som rör behandlingen och äggen i datorn som är kopplad till inkubatorn. Sedan fotas embryona var 20:e minut utan att de tas ut från den gynnsamma miljön. När det är dags för återföring tittar embryologerna på filmerna för parets alla ägg och jämför deras utveckling. Vid återföring informerar läkaren om odlingen och äggets utveckling i embryoskopet jämfört med vanliga inkubatorer. Paret får också se filmen med utvecklingen av det embryo som återförs. Genom att använda embryoskopet driver IVF-kliniken Falun utvecklingen framåt. Och det ger våra par bästa möjligheten att få ett barn. Välkomna till oss!